Alltså vi blir bortskämda. Ja, det blir vi blir väldigt bortskämda. This is good shit. Här är man full ikväll alltså. Det är någon jävla drog här ju. Nu har vi också väntat ett tag. Okej, vänta. Var ska vi då, Samuel? Vi ska till Roy Naders nyöppnade restaurang här i Alicante. Nej, vi är i Torrevieja nu. Eller? Ja, vi är i Torrevieja nu. Så det ska bli jävligt intressant att testa det. Jag vet inte ens vad det är för mat det. Jag har sett några korta avsnitt av Roys YouTube-kanal där han visar lite när han renoverar det där stället. För det såg ju inte super king ut när han köpte det. Men av det lilla sätt så ska det fan vara nice. Och Roy kan sina smaker och han kan käka ett. Vi ska rakt fram här. Så jag tror fan det här kan bli riktigt jävla bra. Vi ska möta upp några andra sköna boys som vi hängt med tidigare idag. Och ja, men vi tar det där. Adrian är där bland annat. Och sen så ja, är det några andra svenskar som bor här. Så jävligt goda gubbar. Så drar vi. Till Torrevieja. Här har vi det här ska Sampe. Den kommer han gilla. Gillar du Pata Negra, Sampe? Kommer gilla vadå? Pata Negra. Vad är det för något? Smaka den här. Ja, men jag tror vi käkar det idag. Ja. Jag sa det precis innan. Roy kan ju det här med smaker och rätter. Det här kommer vara bra. Det kommer vara väldigt bra. Men är det liksom mycket spanska grejer här? Nej, det är hela Medelhavet. Alltså lite grekiskt, lite italienskt, lite libanesiskt, lite sånt, alltså solens smaker. Fan, det känns så sjukt att vi i Spanien och är liksom kliv in på en restaurang och se dig här. Det är så jävla... Förra tisdagen så hade vi Janne från Nyhetsgrillen var här. Aha. Då körde vi tumbrödsrulle och kava sangria. Event, det var 150 pers i kö klockan 5. Ja jäklar, men fan vad kul. Boys, välkomna! Tackar. Då sätter vi igång. Då har vi lite melotta med melon och manchego. Sen har vi lite silad yoghurt med säsongens agam. Det här ser ju smaskigt ut. Ja, där kommer drinkarna. En av signaturdrinkarna. Den här heter Stockholm. Det är som att dricka en svensk midsommar. Det är viktigt att ta med sig de här jordgubbarna i. Ja, just det. Just det. Ja, det här ser ju väldigt... Suttagarna, jag vill se ja, första delen. Ja, absolut. Kommer det bara lite fotografering här. Det här är fint. Okej. Okay. Var det en svensk midsommar eller? Jäklar du! Den här var trevlig. Ja, oh ja. Ja, men nu... Nu är det midsommar, nu är det juni igen. Det här var nice. Det var jävligt gott. Riktigt god. Det här gillar jag. Det är som en... Skål. Jag är ju så här ett smak. Jag älskar det här. Ja. Försök få med liksom allt som ligger på tallriken i en tugga. Okej. Okay. Typ som den här till exempel är perfekt att bara suga tag i allt. Och hur gör jag här? Bryta av den här på. Så. Så tar du den där. Och så ska jag bara... Så bara skifflar du på ett last liksom. Och lite mynta också. Så, lite mynta. Och sen samma sak Pata Negra liksom. Ost, melon, nötter, pasta. Okej, okay, och den här är... Jaha, jag tror det var en deg. Hela plattan här. Ja, jag trodde det var liksom såhär som såhär. Ja, okej. Ja, men det är porslin. Det är porslin. Jag har ju en jävligt fin bit här. Det är såhär delikatess ser ut. Det här var jävligt gott alltså. Det här ska komma av allt det där. Det där var min favorit. Det här var också jäkligt gott. Men det var favoriten. Man är så van vid bara... Utan man reviewar mat håller på. Filma YouTube-grejer och det. Det är bara det är pizza, det är hamburgare och du vet, slisk och slaskmat. Nu kommer det något helt annat här. Det uppskattar jag. Det här har jag hittat på själv. Den heter manchego en croûte.
Alltså det är alltså bakad manchego. Med lite honung och nötter. Oj. Tack så mycket. Det ser fint ut. Ja, men det här... Okej. Okay. Den där tar du bäst i bara... Ska man dela på den här? Äter som en pommes liksom. Som en pommes. Mm. Det är typ som baklava. Våningen. Crunchet. Vad var det för något? Jag kommer inte... Vad var det i? Ja, det vet jag inte, men det var jag glömde bort vad han sa. Jag har ingen aning vad som var i, men det var gott som fan. Det var väldigt gott. Så god mat, goda drinkar, bra sällskap. Kan det bli bättre? Ja. Alltså det är ju frågan. Brännen är med överallt. Den är eget pass. Oj, oj, oj. Bläckfisk. Det kommer också. Vad är det där för något? Det här är drottningmusslor med romsäcken, vitlök, persilja och chilismör och sen med lite manchego som är gratinerat. Det luktar väldigt trevligt. Du vet, allting kommer liksom 10 minuter ifrån och liksom och daglig leverans. Det ser riktigt trevligt ut. Åh, jävlar gott det luktar. Det har haft öppet nu i en vecka exakt. Har det varit över förväntningarna eller med... Alltså första dagarna var det som att springa in i en jävla vägg alltså. Det var så. Det var hemskt alltså. Det är 6 centiliter sprit i den här alltså. Det märks inte av. Nej, det är omöjligt att det. Hur kan det vara det? What? Ja, den här var väldigt trevlig. Ja, vi tar en skål här. Skål för fan. Ja, skål för fan. Skål för fan. Det är... Ja, Roy kan... Han kan ju även drick också, tydligen. Kasper, ja. Utseendemässigt sa att han var fin. Oh ja. Smakerna, 10 av 10. Ja, utan glaze, 10 av 10. Ja, alltså det är Roy ska ju vara med i nästa drinkvideo nästan. Det är, alltså, mm-hmm. Han sopar i mattan med alla som har varit med. Alltså utan problem. Hästlängder. Ja. Är han bättre än mig? Oh ja, alltså, oh ja, han sopar mattan med. Någon gräns finns det. Alltså du får krypa längs gatukanten. Alltså det är den nivån. Okay. Det här är en av mina favoriter alltså. Okej. Det var det jag luktar på. Ja, drottningmusslor med romsäckarna. Så bara kör gas över lite citron och... Kör vi här då. Fy fan vad gott. Vilka smaker. Ja. Jävlar. Försöker nafsa tag i det sista som ligger. Det var som en explosion. Det här då. Mm. Det här all right, kommer det lite bläckfiskarmar i gul chili. All right, ja, men vi hugger in här. This is good shit. Det var smält i munnen. Oj. What? Det här trodde jag inte skulle smaka. Fy fan vad sjukt. Och liksom... Konsistensen på den var väldigt trevlig. Alltså hittills det... Men vi kan skicka av lite där. Alltså allt har varit liksom så här en kock som har klivit in. Man bara... Nej, det är väldigt, väldigt nice. Väldigt nice. Du fick väl lilla. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Aj, aj, aj. Nej, men den här är ju rejäl. Det luktar mango. Nej, men jag sa att vi behöver bli mätta. Jaha. Nu får du lägga av. Nej, men okej. All right, vad har vi här? Okej, här har vi en iberikosnittel som är friterad i iberikolardo. Glöm inte smöret till det där. Nej. Och sen har vi en puré med en gremolata. Ja, men det går. Wow. Det här var en riktig motherfucker. Ja, det här var en riktig motherfucker. Wow. Hela ska ner. Utan tvekan. Det här var riktigt trevligt. Berätta för Ninos nu vad den smakar. Han har alltid undrat vad den smakar. Men Ninos, vet du vad? Du får komma hit och testa. Bra. Så är det. Bra. Så. Jag tycker den är så jävla god att ta 3 klunkar av. Alltså, gluck, gluck, gluck. Den var god att ta 3 klunkar av. All right. Vi har käkat här nu.
tack som fan Roy. Ja, du, jag det var snabbt. Nej, det var riktigt jäkla bra. Men jag kockade, jag hade ju typ 4-5 rätter till, jag tänkte det. Alltså vi åt inte ens allt. Nej. Nej. Det var en massa goda efterrätter och grejer också. Tårta och grejer. Tårta och grejer. Okej, till alla som kollar på det här. Det är, vart är vi någonstans? Det heter Calle Heraclio Vänta Nueve. Calle Heraclio 28. Det är där vi är. Jag lägger en länk i beskrivningen så ser ni liksom directionen. Ja, nej, men det är bara gå in på hemsidan fonifood.com så kan man boka. Fan vad grymt. Och ni alltså, har jobbat väldigt mycket med det här. Alltså renovera och allting så bara... Det är sjukt. Det här var ju en kackelaxfilter. Ja, men jag, vi drog på det på tvn häromdagen och jag gick förbi och kollade bara... Fan, det är det här vi skulle ha att käka. Ja. Man har renoverat den i flera månader. All right. Vilken chock när jag såg där. Det visste det var mysigt. Ja, nej, alltså riktigt fint. Alltså, så det är grattis till öppningen och allt möjligt. Fan vad kul alltså. Så får vi hoppas att det här går bra. Det kommer gå bra. Det är övertygad om. Nej, men det är bra. Tack som fan. På återseende. Vi ses. Ja, men det är... Ja, 1,2. Det är bra. Ja, den kör. Jag kör! Kan han åka mer, eller? Va? All right. Hört väldigt mycket om den här ölen. Det är mycket, går mycket snack om den här. Vi drack den här igår. Den är på 6,49%. Det är... Vad är det för öl? Ja, det är ju en lager. Men den har ju lite mer karaktär och lite mer smak kanske än en vanlig. Ja, just det. Den är lite starkare också. Det är 6,5 så det känner man kanske också. Fast jag tycker inte att man känner det. Eller? Jag tycker den här är riktigt jäkla bra alltså. Och vad Roy sa, den tredje klunken. Den här är så jävla god att dricka 1, 2, 3 av. Ja, va? Vad menar du? Ja, alltså... Och vet du vad, det är den. Ja, men vi kliver på dagsbilen då, helt enkelt. Det får bli så, man måste ju stay hydrated i den här värmen. Alltså jag tror vi har UV9, 31-32 grader. Och då är det väldigt viktigt att få i sig vätskan. Annars tråkar man ut och värmeslag och du vet migränet och allt det där. Det vill man inte, där vill man inte hamna. För ikväll ska vi dricka lite saft och käka lite bullar i tanken. Skär på er på er. Oh my god, vad länge sedan förlatt. Nej. Oh, vad skönt. Det här är tacksamhet. Hashtag tacksam. Varför? Tack till sist utanför, Jesper. Tack till sist utanför. Nu? Bra. Hur länge du kommer att köra? Den kom tidigare. Hur tar du min rygg på den här? Du har redan tagit det här, Kea. Ja, jag har ju kört mycket. Fan, vi ska smörja hans rygg hela tiden här. Ja, jag är helt sjuk. Vi ska gå och käka middag. I stan nu. På någon nice restaurant i den. Det ska bli jävligt nice. Som Dennis och som var hemma hos förut. Har bokat och bara, så att det här är bra. Jag träffade Roy också. Och Roy sa att den här restaurangen är riktigt nice. Så det är... Har du frågat om den? Ja, Roy bara ja. Då sitter jag i baren och bara ber dem bara ösa in med mat. Och sen ber dem bara ösa in. Så säger du stopp när du inte vill ha mer. Så jag bara okej. Okay. Jag har ingen aning vad det är för mat. Spansk mat sa han. Vi sa vad är spansk mat? Paella. Eftersom jag med 2 pata här kvar. Nu kör jag 2 Doritos påsar en glass. Så, ja, men jag är en dammsugare, det är lugnt, jag kommer kunna äta. Så ikväll betyder det alkohol. Det betyder en fest ikväll. Så får vi se vad det innebär, men jag har ingen aning. Vi kollar. Satan, vad du är fräsch gubben. Riktigt grisch här då. Fan vad trevligt. Lite för mycket. Lite framåtlutad. Ja, jag håller för lite back. Snyggt. Perfekt! Vad fan? Kan du knäcka mig i ryggen, Kasper? Känns det bättre? Vänta en till. Andas in! Andas ut! Oj! Det är lyxbussen här. We'll be right back.
gjort något dumt igen. Du är dumheter. Alltså taxichaufförerna här, det är... Ja, de skiter i. De kör bara. Alltså jag racer med taxichaufför så jag låg typ 180 på den här vägen och kör den här. Alltså de skiter i. Tjena boys! Tjena! Så här boys är Bargatan. Det är Bargatan. Ja, kända Bargatan. Ja, vi har haft kul kan jag säga. Här är man full ikväll alltså. Ja, ambulansen redan kommer hit för de första offren. Nej, det är ju väldigt känt spansk vin. Det är lokalt. En av min favorit. Det är inte lokalt. Nej. Det här är från Riviera som är utanför Valladolid, så det är typ utanför Madrid kan man säga. Okay. I den populäraste vinregionen, så det här är ett väldigt ikoniskt vin. Hur säger man skål på spanska? Salut. Salut. Salut, todos. Ja. Vad säger du? Godkänt. Det var bra. Det var väldigt bra. Vad hade Bonga sagt? Bonga hade pratat väldigt mycket med sina fingrar och armar och händer och kroppsspråk och sagt att den har väldigt mycket karaktär den här. Och en viss typ av fyllighet som inte jag förstår. Vi var på en vinprovning i Sydafrika. Vår guide, han hette Bonga, var väldigt rolig. We're going to talk about wine, wine, some more wine, chocolate and wine. Så här har vi Torres Croquetas. Och det här har vi det mest typiska spanska, det är alltså croquetas de jamón, det är med skinka, fyllning. Och här har vi calamares med aioli, så att då hugger vi. Okej, okay. Nice. Vad ska man börja med? Vad tycker du? Jag skulle säga bacalaven först kanske. Hugger vi Kasper? Tugger vi, börjar med den här. Hugger in? Ja, fan skämsamt tycker jag. Smaskar på sig det också. Ja, ja. Jag tror nästa som man kan ta en hel tugga. Så hela... Ja, det här gillar jag. Det är klass, eller hur? Det är bra. Fan, vad menar han? De är fan bra med fisk här. Alltså. Någon delikatessfisk här nu som ni ser där ligger på bordet. Ja, ansjovis. Ja. Är det det? Ja. Ja, det är det. Men det är ju Jonssons frestelse liksom. Det är ju ansjovis idé. Ja. Det här är nice. Salt, mycket smak. Smälter typ i munnen. Mm, gjorde det. Ja, jag gillar det här. Det var gott. Jag gillar konsistensen på den. Det blir... Det är ganska mjukt typ, eller vad ska jag säga? Det här kan ansjovis. Det smakar som Jonssons frestelse. Det är det jag kopplar. Det är gott som fan. Gott. Jag brukar aldrig dricka in såna här grejer. Prova den här. Drog in en fisk. Största tallriken jag fått in. Någonsin. Hur äter man den här då? Det är nog ingen speciell teknik tror jag. Det är bara... Grapa ur den eller? Precis. Okej. Okay. Mm, väldigt bra. Väldigt bra. Okej, okay, ska testa fisken. Tar vi lite sparris till här. Väldigt bra. Kan inte mycket om fisk, men väldigt gott. Jag såg det också. Michelin. Ja, det är Michelin istället. Ja, det är den. Det är gubben där, ja. Det är verkligen... Ja, det är Michelin. Kör de den verkligen? Nej. Gör det? Ja, det ser ut så. Men är det samma som däcken? Det är Michelin. Det är Michelin. Men är det samma för oss? Jag gillar att det är Michelin-däcket. Alltså vi är Michelin-däck på vår huvudbil här. Den är riktigt dålig den bilen, men... C5-an. Ja, det är sjukt att de däcken liksom... Det företaget har varit här och gett dem en stjärna. Vad är Dennis, vad är en sol för något? Är det något? Är det ett pris eller något? Repsol, det är inte riktigt som en Michelin-stjärna, men det är typ samma idé liksom. Det här kommer trevligt. Man blir glad. Nice. Det här kommer trevligt. Det är galet. Det är oerhållstånd. Vilken drink ska du ha? Tungan. Tungan? Ja. Tungan. På detta stället då får man applåd då, om man kommer in. Kommer du in, då blir folk glada liksom. Då måste man klappa och välkomna och så. Det är galet här. Välkomna till Alicante. Nice. Electric flower, three times. That's it. On fire, cocktail. You have to drink a little bit of the cocktail and then pick the flower, chew it and eat it. And then the cocktail again. Yes, swallow it. Okay, guys, enjoy. Thank you. Thank you. Okay. It's good.
it's really fucking weird. Min tunga kittlar. Det är som att det är starkt. Ja, det är starkt. It's nice. Salivet bara sprutar ut i den munnen. Wow. Det är någon jävla drog där ju. Det är jättebra. Vi får inte filma här inne egentligen, men vi kör lite sneaky peeky King Kong. Det är därför det blir lite dåligt, förlåt. Det var bra. Michelin-drinken här. Ja, vi ska hit i höst. Ibiza. Vad heter det? Piren i... Nej, inte Piren. Vad heter det? Opa i Jönköping. Ni som vet, ni vet. Man, det är ett industriområde typ. Okej, vi ska då in på en klubb här då. Det ska vara riktigt nice i den. Så vi kliver in och har lite kul. Berätta oss om andra förut. Vi var tvungna att lämna in systemkameran. Man får filma med telefon men inte systemkamera. Som vanligt på nattklubbar. Helt sjukt. Men så nu blir det lite mobilcontent härifrån. Hoppas det funkar. Sorry. Terminator tog oss. Alltså det var en 2 meter lång muskelknutte som tog oss. Så Theo fick kliva in på hans kontor med honom. Och lämna kameran. Alfonso heter han. Riktig muskelknutte helt enkelt. Här har vi faktiskt spenderat ganska mycket tid. Jäkligt varmt där uppe på de här plattorna. Men det är takterrassen här, väldigt trevligt. Ser vi ut över savannen här. Då har vi alla möjliga typer av djur. Jag vet om ni hör det, men det är... Här kör de sitt race. Alltså från 05.30 till 23.30 på kvällarna. Låter det så här. Det är de här syssorna och... Grässofforna, för det låter ju dygnet runt helt sjukt. Men det är väldigt, väldigt fin utsikt här. Förmodligen fått tredje gradens brännskada här. Det är ändå UV9 och grabbarna vi jobbar med. Och på en 32 grades. Här körde jag den ett gympass också häromdagen. Vi körde så hårt så att den här gick sönder. Och ett litet hål där. Flärpen gick upp där. Så det är trevligt. Idag är faktiskt vår sista dag. Det är söndag idag, vi kommer hit i onsdags. Måste kväll. Så vi har inte varit nere på stranden någonting. Så jag tror faktiskt att vi ska... Ner till stranden, kan köra lite beachvolleyboll, kanske bara ta ett dopp där, det måste vi ändå göra. Det är alltid så att man är utomlands. Skriver man med morsan eller snackar med henne liksom, bara hur har ni det? Bara, men vi har det trevligt. Ja, har ni varit någonting på stranden och badat än? Bara, nej det har vi inte. Ja, men ni måste ju bada i stranden. Så det är lite så att man drar ner till stranden och plaskar av det för morsans skull liksom, bara för att kunna se att man har gjort det. Så det måste vi göra. Det är väl det. Har vi några andra planer? Nej, jag tror inte det. Alltså, idag till stranden, det är ju en jättefin strand. Och det är nice vatten, vet alltihopa. Det är faktiskt sant. Det är synd att vi inte har varit där. Har du badat där? Ja, många gånger. Ja. Men de gångerna har inte jag haft bil. Och då har jag gärna undvikit det. För att gå till stranden, det går ganska fort. Det är en kvart nedförsbacken. Men att gå hem där sen, det är ju som att gå, du vet, inklang 18 på trappmaskinen. Speed. 2,5, men så är det 35 grader varmt på gymmet också liksom. Ja, precis. Men nu har vi bil så inga ursäkter, vi ska till stranden idag. Det, ja, det ska vi. Supertrevligt. Det ska vi. Måste vi njuta av varenda minut här. Precis. Ja, först. The tan. Har du tröjan då? Jag känner nog att jag har den här på mig. Sitter du och skiter?
Nej, nu. Det är synd om den här toaletten här, tror jag. Helt ärligt. Jag tror det är synd. Så mycket solkräm och toapapper som går åt. Nej, jag tror Kasper packar på sig säkert 5 lager solkräm idag. Det är samma. Det är waterproof. Så nu ska jag gå och ta en dusch. Och sen, när jag kommer på duschen, så bara finns det med mig. Jag kommer ut här och osar med gas på solkrämen. Du drar på fucking playa. Adrian behind the camera. Idag ska jag hjälpa till och filma lite för att det är kul att vi alla kan få synas lite. Ja, men det är te och sånt. Så att nu lämnar vi huset och åker till Playa. Grejen att det folk inte ser här, det är att Samuel kommer köra bilen. Men eftersom att Samuel är så dålig på att parkera och köra ut bilen, så är det hans bror som fick parkera och köra ut bilen. Och nu ska och sen kommer Samuel ta över och köra. Så det är folket, det vet ni inte om. Sitter just nu i världens sämsta bil. För er som undrar vad det är för bil, så kan jag tala om för er att det är en Citroën C3. Är det en C3? Ja, den här bilen har 50 hästkrafter. Och jag vart ju då rånad av Firefly. Hyr inte av Firefly om ni är utomlands. Fick betala för 2 bilar tydligen. Jag betalade online och hade bokat det redan och försäkrat allting. Sen när jag kom dit så, nej, gick det tydligen inte. Jag samlar ju på regplåtar. Kanske undrar, vad menar du nu? Det här är en grej jag gör i Sverige. Men här hittar jag 444. Det här lär ju vara ganska rare. Eller? Jag tror också det. Ja, tack. Vi behöver en beachvolleyboll. För vi ska ner till sand och spela volleyboll. Och sen måste jag gå på jakt efter en kaffekopp också. Följ med. Jag samlar ju på kaffekoppar. Så varje land jag besöker så köper jag en ny kaffekopp. Så nu behöver jag ha en härifrån. Här står det Gran Alicante, va? Ja, precis. Kan ni? Vad sa du? Det är ju han. Ja, exakt. Nej, nu har du mig på kroken. Men nu har du i hoven. Nu följer med mig. Jag vill inte följa med dig. Jag vill inte följa med dig. Eftersom att vi såg en ödla i natt, hade det inte varit lite kul? Den heter Charlie. Ödlan? Ja. Varför? Ja, den döpte till Charlie. Ska man ta den här då? Ja, tycker jag. För minne. Det var en ödla som sprang runt bakom en tavla i natt. Ska lägga in en video på det här. Mirrors. Fast as fuck, boy. Sen kanske inte det här var liksom den snygga skoppen, men det är kul med lite andra former. Jag kör på den här. På bollen. Alltså, jag är så jävla trött på det. Jag är så jävla trött på de där träkukarna. Nej, men alltid i souvenirbutiker och överallt. Man alltid utomlands. Träkukar. Ingen köper de här. Varför? Varför säljer man där? Vi höjer våra glaspengar, mycket bas för solen. Ja. Vi höjer våra glas. Höjer våra glas. Vad fan håller du på med? Nej, jag ville bara kolla sen. Nej, men nu har jag fått hjärnskakning här. Ja. Och är men för livet. Täcker din försäkring det? Ja, du, det gör den. Ja. Bra. Ses i rätten. Nu ligger jag full gas i tvåan. Det var ju därför den höll ju på dag på tvåan, så jag lade ettan, men då var det för mycket till den. Det här är bra, va? Problemet är bara att fan man kommer ut. Alltså
det är laglöst här alltså. Kolla, så här ställer folk sig. Det är helt sjukt. Nej, det är helt sjukt. Det är väldigt varmt i Sandhamn så att ni vet. Alltså det är tresiffrigt lätt. Club sandwich. Och så är det en club sandwich som blir magsjuk. Jag lovar, det där är en grej. Käkar en club sandwich utomlands på en strand, då är det 50-15 om du blir magsjuk eller inte. Vart har du fått det ifrån? Nej, men det är bara så. Ska vi testa? Kommentera om ni håller med mig. Have a good day, enjoy. Thank you. Fan vad flashigt. Fan vad smutt, Kasper. Ja. Det är riktigt, vi tog en sån här sunbädd. Jaha, jävlar, man kan ju för fan langa. Det här är nice. Man kan ju för fan dra över så. Ska vi bygga ett litet hem här? Ja, men jag bygger ett litet hus. Beställa mat hit och bara må bra till sig, vifta lite med armarna. Ja, det är nice, hörni. Theo, drar vi den här? Ja, du ska köra heltak, alltså. Vår... Vi bygger ett hus här. Hamburguesa. Mi gusta hamburguesa. Ja, ställ dig på att dra den här. Vi bygger hus här. Mi gusta hamburguesa yna där. Mi gusta mi grande... mi gapo. Ja, det här är sjukt att jag hör. Ska väl dra där då? Ska vi dra? Ja. Fan, nu har vi byggt ett litet hem. Kan vi få en house tour här, Samen? Välkommen till mitt hus. Fan vad trevligt. Ska man ta ett doppare? Ska man köra kalling eller de här? Vi kör exakt, kör den här på någon. Ja, det är typ nice, eller hur? För det kommer torka ändå på en timme typ. Du följer med mig ut här, va? Ja. Ja. Kom! Varmt, eller hur? Ja, det är varmt som fan. Och det är jävligt balla fiskar, alltså. Det är som små minihajar typ. De bits. Va? De bits. Ja, de gör det, va? Ja, i tårna. Det är typ för varmt i vattnet. Det är, alltså, jag har typ aldrig varit med om det. Det är ju inte svalkande om man säger nej, så. Nej. Det är absolut inte så. Alltså, det är varmare här än i Dennis pool. Ja, det är det. Nu njuter du, Samuel, eller hur? Åh, jävlar vad salt det var! jag är jätteont i ögonen. Åh, vad salt det var! Nej, det är trevligt. Fan, det ser nice ut. Shapet så ut. Jag har fan burkat på mig rejält, alltså. Ska jag väl säga det. Det har blivit mycket god saker i sommaren. Inte super mycket träning, helt okej bara. Men det är lugnt. Nu kommer hösten, stänger man in sig. Och bara gör sin grej, alltså. Nu kommer våg. Nu är gym, bababam. Hoppa! Men alltså, jävlar! Vilken... Alltså, den som är badkruka här. Den är ju en pussy på högsta nivån, eller hur? Ja. Nej, alltså, vem kan inte bada i detta? Till och med Dats kan bada här. Ja. Och han är den största badkruka jag känner. Är det varmt i sanden? Det är som att stå på Mians stekpanna liksom. Alltså det är den. Det är som fan. Ja, lite Gibby Boys, kom igen. Aj, vad det är varmt. Det är väldigt dålig den här bollen. En sandig, mjuk boll. Nej! Ja, den stod ju då och spelade lite beachvolleyboll. Då kom det fram en ägare av typ det här stället som har de här bungalowsen och restauranger och grejer. Och frågade om vi vill köra ett samarbete på YouTube. Så det kom fram en liten kille här förut som jobbar här och frågade vad vi filmar för att få en kamera och grejer. Så gav jag YouTube-kanalen. Då är det några minuter så kom liksom, den stora chefen, så att säga. Så nu har jag löst gratis hamburgare till oss och om varsin läsk. Alltså det jag ska då göra tillbaka är att jag ska vara med på lite bilder på stranden här till deras liksom, sociala medier. Vilket vi redan har fotat och filmat. Och sen kanske vi typ ska reviewa lite av restaurangen här. Så jag brukar på lunch. Trevligt. Ja. Trevligt. Jag brukar på lunch. På stranden liksom. Ja. Ja, men det är nice. Ja. Och det, liksom, det här är liksom första klivet in liksom, i det internationella, förstår du vad jag menar? Ja, men exakt. Det är nu du ska gå internationellt. Börja lära dig spanska, få den spanska publiken. Ja, vad heter appen?
Duolingo. Ja, Duolingo. Duolingo. Nej, det är bara... Den har vi laddat ner. Ja. Så nu, det är bra. Början på något stort. Jag är ju rörd som en kräfta. Ja, du sitter liksom med dorgarna på det här i sanden. Alltså jag har ju skavsår från himlen, eller från djävulen. Och sen så, alltså grejen är så här, jag har ju haft solkräm varje dag. Men grabbarna här har ju mobbat mig i princip varje dag. Att jag, nej, det säger inte. Jag såg att det var på väg. Att så här, du har solkräm, du är så jävla blek. Och jag sa, men jag bränner mig aslätt. Och så är bara, ut och sola mig Kasper, du är så jävla blek. Ut och sola, ut och sola. Och jag bara, nu överdriver han. Nej, det är det inte alls. Och då gick jag ut igår, UV 9, ingen solkräm. Kliv in igen och det brinner. Mm. Alltså bokstavligen, det brinner på min hud. Sen så gick jag och smiska Kasper liksom, där han var röd också. Det gjorde inte saken bättre. Och i natt så Adrian bakom kameran, han hörde ju när jag skrek i natt när jag såg med Samuel. Jag fick en rundtur, så att säga. Ja, inte en sån rundtur då. Men det var sved. Ja, det gjorde jag. Vad heter du? What? You want to? Yes, perfect. Ja, han vet också. Jag tror det. All right, det här vi ska äta då. Får vi se hur det blir. Okej. Okay. Fan, det ser bra ut. Det är bacon och chevre liksom. Det här är fan inte fel. Gracias. Gracias. Okej, okay, nu måste vi säga att det här är riktigt gott, okej? Okay? Oavsett vad. Börja med en pompa. Bra, man känner den här grillkryddan, du vet. Den gamla godingen. Det är lite ketchup här också. Är det ketchup eller barbecue? Det är barbecue. Ja, okej, det är barbecue. Men det är bacon och det är chevre på början. Det är ändå nice. Alltså, vi jobbar ju inte smashat här, okej? Okay. Det här, det smakar ju inte som en vanlig hamburgare, om det är så. Men... det är bra, det är bra. Nu var de väldigt snälla här och bjöd på mat och dryck här. Jättegoda potatisar, jättegod Cola Zero. Men den här hamburgaren var fan bland det värsta jag käkade. Alltså. Nu ska jag, alltså, jag är helt ärlig. Nu kanske många tycker det är... alltså, fittigt av mig. Men alltså, jag kan inte sitta och ljuga. Jag vill inte att... alltså, om ni svenskar ska kolla på det här, har planer på att åka till Alicante och åka till den här stranden, då kanske har annan god mat på menyn. Men hamburgaren... det, jag avråder er från att beställa in den. Jag vet inte, nu talar jag för mig själv. Jag vet inte vad Kasper tycker om den. Tallriken säger något helt annat. Alltså så här, det var inte gott. Men det känns också jättetaskigt att inte äta upp när man, alltså, när de bjuder på det. Ja. Men så här, det var inte, alltså hamburgaren var inte god. Men det känns taskigt att lämna kvar när de bjuder. Ja, jag vet inte hur jag ska lyckas äta upp min sista halva jag kvar. Alltså, jag har tvingat i mig och det är väl bara att käka. Jag med. Ja. Du är. Alltså, okej. Okay. Jag tyckte inte det var så dåligt. Det tyckte jag inte. Jag tyckte bara köttet var konstigt. Ja, men jag tyckte så här, lite frysbuk kände jag ju. Men jag var inte jättehungrig inne, så det är därför jag lämnar lite mat halv gram. Men alltså, det var inte gott. Men det var inte hemskt. Du behöver inte överanalysera det här, utan jag ville bara lägga en liten snabb quote här om det. Tack för mig. Måste ju äta glass när man är utomlands, eller hur? Ja. Det är ganska varmt också. Vänta, äter de? Jo, vi köpte ju någon färdig paket igår. Det räknas inte. Vi behöver köpa en liksom... en turistglass. En turistglass. Men det finns där borta. Gör det? Ja, men gör det. Vi går dit. Det här är ju såna här tråkiga glassar, eller nej? Ja, vi har vanliga turglassar också. Ja, det är mycket goda glassar här. Det är liksom sorbet, det är vanligt. Kasper sig i bägare, vi måste köra strut. Struten är mest turist. Ja, jag vill ju köra riktigt turistigt. Jag känner strut, ja. Choco caramel. Caramel, all right, I'll do that one. Det här är bra. Det var bra. Satan. Det här är bra. Vilken bra? Den är bra. Den är bra. Det här är också bra. Eller choklad. Okej. Fan vad svårt att vara. Har du pröjsat den där eller? Nej. Du betala. Det här var jävla gott land. Vart fan betalar man? Nej, det är nog det är gratis här. Vad sa det? Ja, det var för free. Ja, de sa det. Samarbete. La upp ett insänglägg. Nej, men de sa om du filmar glassen så att den är god på den. Är ni för den där glassen? Alltså, får vi ju visa de här läskiga färgerna. Fast grejen är att det är inga läskiga färger någonstans. Det är bara att du är tråkig och tar samma sak som alltid.
så här gammaldags vanilj och grejer. Jag gillar gammaldags vanilj, choklad och cola. Det här är liksom... Vad är den lila för något? Ni käkar man så här framtidsgrejer. Ja. Artificiellt skit. Ja. Och. Jag vill inte ha det här. Jag vill ha samma som dig som nu fick jag detta. Och sen blåa i juring. Mm. Och vad är det blått? Oj. Smakar ju socker väl? Eller typ mycket godis. Okej. Okay. Alla revieware har det blåa. Jag är emot sånt här. Ge dig nu alltså. Men jag tycker inte det. Nej. Kul om du öppnar upp ett glasstånd. Det finns två smaker att välja mellan. Nej fy fan alltså. Ja, men det var inte äckligt. Det var men det var bara... Men det var ju väldigt, väldigt... Vet du vad, det smakar otroligt barnsligt. Det gör det. Jag tycker det smakar... Okej, vuxna Samuel. Gelatin. Gammaldags vanilj. Nej, men så här, det är söndag idag. Och exakt som i Tyskland och många andra länder så är ju söndagen helig här. Så det är verkligen stendött ute på stan här. Det är typ bara på stranden, det är mycket folk för det är turister där. Och det är turister som vandrar ut också. Så det finns inte mycket att göra idag. Alltså... En söndag. Så... Nu måste jag äta min glass. För den... den smälter. Du ska hålla på och filma. Du ska filma. Vänta, jag ska droppa lite bars här. Det var klart. Den smälter. Låt killen äta. Du ska filma för jag. Hur var den där lila? Alltså det är hallon eller jordgubbsorbet. Alltså. Där går jag alltid hem. Den är bra. Alltså, det är så här, när man har smaklökar så vet man ju att det är gott. Men Samuels glassstånd som ändå säljer gammaldags vanilj och choklad liksom. Det finns inte så mycket att välja på. Och cola. Och cola. Alltså, var det marshmallows sen blåa? Jag tycker, mycket glassnack här nu. Men jag tycker att sorbet kan vara nice. Hallon sorbet, men det är sånt där. Nej, mango sorbet. Ja, men när det blir de här, du vet, alltså blåa grejerna. Alltså overkliga saker. Fan, du fastnat på blå. Nej, men alltså här, ja men lila och alltså här, jag är en man som gillar verklighetsbaserade grejer. Alltså filmer och allt möjligt. Jag gillar inte när det börjar bli så här grejer som inte finns. Alltså undantag i Spider-Man och Batman och sådär. Men annars gillar jag liksom based on a true story. Jag gillar vanilj. Du har inte sett Harry Potter. Nej. Du har inte sett Sagan om ringen. Nej. Så, och det, nej, det är ganska mycket. Mm. Jag är en sån person. Och det är... Det sträcker sig även över glass och så vidare också. Tjena! Tjena! Här kommer jag med lite godsaker. Ja, här har vi en bricka. Har du gjort den? Med... Det var min pappas helt nya linnebyxor. Ska vi se, det var Kaspers byxor i din video. Ja. Och nu var det pappas. Okej, det där hände inte. Framför er så har vi en liten trevlig skärsbricka. Har du gjort den? Ja. Nej. Oh. Chipsen, jag bakade igår. Kiwi, vad plockade de i morse och så vidare. Du bakade dessa själv. Ja, precis. Ja. Allt är så melonerna. Är det här producerat från local? Och... Ja. Mögelosten har möglat i 58 år. Och typ 3 månader, några dagar, rätt tempo och så vidare. Väldigt trevligt. Det jag då vill att ni gör här, det är att vi tar varsin sånt här kex. Så då har vi har lite kolhydrater, vi har lite ost och vi har lite protein och fett och sådär. Väldigt trevlig kombo, så vet vi bara njuter av det här. Det här är då en aptitretare. Ja, alltså jag har inte så mycket för mögelost. Det skiter jag i, du kommer att gilla det med den här kombon. Jag vet ju en sak som saknas här. Vadå? Vad är det här? Något bubbel tror jag. Ja men det får, det kommer alldeles strax. Okej, okay. Ja. Kör vi. Skål. Smakerna, aromerna. När de blandas och går ihop. Det var jättegott. Det var gott. Ja. Man vill inte att det ska ta surt. Så man bara hugger in till. Mm. Här har vi då lite glas till alla här. Ja, tackar. Vi jobbar lite freeway cola här då, så det finns 2 burkar här till den som vill ha. Mm. Här har vi lite bestick om ni vill liksom kanske ta en kiwi-klyfta så här. Eller bygga en egen macka. Sen, jag har ju en kollega och en vän som heter Marcus Dubois. Och jag hittade ju han här nere i Spanien. Så jag tänker att vi ska poppa en Marcus Dubois ikväll. För Marcus Dubois. Det är för Marcus Dubois. Du är bra, Kasper. Men du är en äcklig människa.
Vi kommer inte hålla på och sambrera och grejer, utan vi kommer bara öppna den här. På traditionellt sätt. Så nu får ni lite Marcus här med. Vart har du plockat de här melonerna? Jag glömde berätta det. Men det är Colombia. Colombianska vattenmeloner. Så de är lite mer robusta och gigantiska. Så det är inte närproducerat? Nej, alltså tänk dig liksom Tocolo. Tocolo? Rumpa. Nej, alltså grande Tocolo. Ja, men nu vill jag att ni njuter av förrätten. Taste test. Ja, taste. Oj, så ska vi smaka Marcus här nu? Ja, ja. Alltså jag har aldrig smakat på Marcus. Nej, men... ja, nej, det har inte jag heller gjort, så det blir ju first try. Ja, det var ju inte kallt kan jag ju säga. Nej. Och jag är ganska rumstempererad. Ja, men det är det fina med Marcus. Man får lite papper. Två grejer, nej det kan de inte få. Det fina med Marcus här nu, med Dubois-bubblet här, det är att den smakar lika bra i rumstemp som kallt. Han är väldigt billig också. Den var dock jävligt billig, det var den. Det roligaste är att det var nog det billigaste i hela affären. Ja, det var det faktiskt. Det var 30 spänn eller något. Ja, men exakt. Det som kommer ske här nu, vi behöver någon lampa, någon till kanske. Ta den här vita ställen. Lånar jag. Längre bort, det blir för varmt. Vi kommer damma upp lite entrecote. Det vi har här då, det är 2 kilo entrecote. Det kommer bli 500 gram var, minus lite fett och så vidare. Säg kanske 450, något sånt där. Eller ja, du fattar. Vi vill berätta lite om... vart är köpt och kossa och så vidare? Det här är en spansk kossa från Valencia. Och det fina med den här, det är att den är en gräsbetande. Men sen kanske ni, som ni ser här, så här har ju den här ganska dålig marmorering. Ja. Det här är ju, jag skulle säga att det här är en klass 1 marmorering. Det beror ju på hur fettig kossan är, som, alltså, såklart. Mer fett är lika med högre marmorering och så vidare. Varför en kossa har en hög fetthalt och har en fin marmorering beror på att kossan har haft ett väldigt bra liv. Så den här har haft ett dåligt liv? Den här kossan har förmodligen varit väldigt stressad. Alltså räntan var hög och du vet, alltså allt sådär. Ja, jag förstår. Ja, men det är bara att kolla, arbetslösheten har ju högre än 2008 och då var det liksom bostadskris i världen. Ja, nej, jag förstår. Så jag menar, ja. Nu ska inte det behöva gå ut över kossorna, men i det här fallet så kanske tyvärr har gjort det. Var köpte du det här? Nej, men det här är oss Ammo här, runt hörnet. Ja, lokala slakteriet. Det är en lokalt slakteri. Ja. Det vi vill göra här nu, innan vi börjar alltså, snacka bort oss. Det ser ut som ett vardagsrum här. Ja, nej, men vi vill ju då salta och peppra. Absolut, jätteviktigt, så att vi får det på båda sidorna och att det går in. Nu har vi också väntat ett tag också, så att det verkligen sugits in i köttet där på andra sidan. Det kommer vi tyvärr inte kunna göra på den här sidan, men jag tänker väl att... Det är alltid lite svårt. Sen kan man ju alltid salta och peppa lite också när man är klar där. Och där kommer man också då en finish med sen i slutet när man har kuttat ut bitarna. Oj, nu ramlar det ganska mycket salt där på sniskan där. Sånt som sker, fan, alltså jävla fjäs, fan. Nej, förlåt. Stänger vi butiken här lite grann. Jag väntar på dem. De gör sin grej där, ligger och påsar. Det är inte, alltså, här jobbar vi inte den här stekrita smashburgaren. Det är inte hamburgeriet här. Det här är ju... Det är ju... Jo, vi kan fan få lite hamburgeriet i en sekund. Vänta kvar här. Jävla nice med lampa alltså. Ja, så där får vi skaffa. Grilllampa. Sjukt sätt. Ja, då var hamburgeriet här. Då har lite kött här. Ja. Ska vi ta av det här? Okay. Han har ju alltid en högtalare, så här. Det är det kan. Vi är män i Sverige som har det. 100 meter lång. Vi har trippelböj här också. Hör du? Vi har trippelböj. Säg ett enda ställe som har entrecote. Säg det. Säg ett enda ställe som har entrecote. Finns inget. Ja, det ser ut som riktiga jävla... Ska vi ta en kniv och skära upp dem lite fint så kan vi sitta och knapra och dela tillsammans. Här får man en pjäs bara rakt på tallriken. Nej, ingen jävla pjäs. Vi kan ju lite fint. Kaffe ska en pjäs. Tänker du att det ska vara någon sån här tapas-variant eller någon Asian fusion, du vet såhär sharing is caring? Det är chimichurri och grabbarna. Ja, det är en riktig såsig yta här, men det är så vi jobbar. Ja, exakt. Vad heter det? Jag håller på att styra upp ett tv-program här. Ja, nu ska vi kika så att köttet har liksom fått en okej yta. Det ser väldigt grått ut. Ja, det är väldigt grått. Och där, det har varit väldigt fint där. Måste jag ändå medge, eller hur? Ja, det är det, men det är väl, varför är köttet så grått för dig? Men skit fan, skit i det. Jag måste ändå säga att det blir ju bra. Alltså det blir det, men jag är inte så hungrig. Ursäkta mig. Det är inte jag heller då. Inte jag heller.
Han gick ju åt helvete hela bunten. Men... Nej, men på riktigt. Jag ber om ursäkt. Det här var bra. Ja, ah, nice att du bara lägger biten där. Mm. Trevligt. Det här var bra. Öppna här. Tummarna. Nej, men den där är så tjock. Jag gillar också mina hälften. Ja, kan jag få en lite smalare? Kan du dela på hälften? Ja, men den där ser bra ut. Där ska du bita av. Mm. Om du inte vill ha fett senan. Mm. Bita. Mm. Bra kryddning, eller hur? Den här var fin. Den där såg inte klar. Den såg levande ut. Ja, det är bra kryddning. Det här är bra. Det här är väldigt fint. Den där lever ju. Den lever absolut inte. Tyst. Nu är det middag. Du fick skärpbricka av mig. Boys, vad äter man? Ja. Vad äter man till middagen? Jo, eller vad dricker man till middagen, förlåt. En varsin corona, självklart. Trevligt. Tackar. Absolut. Ja, det är hemma hos grannen. Skeppboj, sa man en gång. Det är hemma hos grannen. Det här kommer inte hemma hos grannen. Hemma hos grannen. Nej, den handlar det här. Stackars morskarna. Ja. Fast du känner grannar. Ja, det är lugnt. Ja. Okej, boys. Så här ligger till. Filma min fina bricka jag gjort här. Ja. Så det vi ser och ser här framför oss, det är ju då entrecote. Det har varit väldigt... Står du på ett ben? Utan balans. Det är lite sharing is caring här. Man tar en varsin tallrik. Och man smäller på. Det är lite Asian fusion då. Det är lite Asian fusion. Man smäller på hur mycket man vill ha. Jag vill ju då ha en hel del. Det är det och tryffelbojan. Så, nej men jag skäms inte, jag börjar sådär. Vi bara köpte två såser här igår, eller förrgår. Som var riktigt äckliga. Den här då har jag dock inte testat. Jag tänker att jag ska pröva den här, hur den blir nu. Till köttet där. Kan vara så att den här var helt okej. Den sa att den här var OK typ. Det var den. Japaleno grej va? Det var mycket japaleno smak på. Mm, det var den. Jag ska testa ditt kött. Det var lite hotness. Jag kommer nog bara käka raw. Alltså helt ärligt. Köttet var gott. Ja, vad trodde du? Vad förväntade du dig? Nej, jag vet inte. Det skulle vara äckligt eller? Ja, men kanske. Boys! Mm. Skål för fan. Salut! Salut! For family. For family. Mm. For family. Så här, pommesarna tar jättelång tid. Ja, det är för att de är veganska. Potäterna, det är för att de är veganska. Det är klart som fan det är veganskt. Vadå? Sen när har potatis inte varit veganskt? Du behövde tänka till. Nej. Du bara, pommesen, de är veganska. Och så bara, sen började järnkontoret jobba och bara, vänta. Det är för fan klart att de är veganska. Du har droppat det där vegankortet två gånger här nu under grillningen. Var? Ja, var check. Mm. Om det finns så drar vi en replay. Ja. Om det inte finns så är jag 87,5% säker att du har sagt det någon gång under grillningen. Ja, Theo drog ut och käkade potäterna, kollade hur de såg ut. Han sa att de är inte klara. Och du bara, det är bara för att de är veganska. Jag har hört det innan. Samuel, vi vet att det finns inte på film. Så finns det i verkligheten. Det är samma som om du går och gymmar. Om du inte tar en bild när du är på gymmet, har du verkligen gymmat då?